Jag brukar säga 37, men jag började räkna neråt när jag fyllde 45. Och det backar. Baby, let's shake, rattle and roll. Well, get out of the kitchen and rattle those boots and pants. Get out from the kitchen and rattle those boots and pants. And roll my breakfast, cause I am a hungry woman. I say shake, rattle and roll. I say shake, rattle and roll. Well, you never do nothing to say your dog wants so. Yeah. Jag tror att Eilert Dilarm har fått en duettpartner här. Kanske det, ja. Ja, kanske det, ja. Allvarligt talat. Alltså, om de håglösa 16-åringarna hade haft hälften av den energi som du har och den glädje, så skulle jag vara oerhört lycklig. Du har glatt oss. Tack så mycket. Hej. Klabba har funnit sin stjärna. Jag har hittat min stjärna. Nej, nej, nej. Fel nej, väg. Nej. Fel dörr. Tillbaka. Där.